Det första du behöver göra är att installera Unity och du behöver bara googla på Unity. Så är det lätt att hitta. Du kan klicka download här och bara ladda ner det. Det är inget svårt och det kostar inga pengar och så vidare och det är lagligt. Vad du också behöver göra är att ladda ner startkittet som finns med i beskrivningen till videon. Ladda ner en zip-fil och sen behöver du bara zippa upp den. Får upp en liten mapp som ser ut så här. Med alla filer till projektet. Sen när du startar Unity. Så väljer du mappen som projektet ligger i. Så du väljer Open Project. Och sen browsar du fram till du har lagt mappen och du zippar upp den. Så du bara väljer mappen och så väljer du välj mapp. Du får upp en blank projekt som så att säga. Där finns inte så mycket med i starten. Där finns en kod som ska styra gubben som du spelar med. Och där finns lite kod för hur gubben ska animeras. Och sen finns det lite shaders som jag har lagt in som är bra att ha. Så det första vi ska prova att göra är att lägga till en plattform till vårt plattformsspel. Så vad vi behöver skapa är en quad. Och du kan ändra storleken eller rotera den här uppe. Så vi drar ut den lite grann så det ser ut som en riktig plattform. Sådär. Om vi kör igång den så ser vi här fast den är svart. Och det är för att den inte har någon shader på sig. Eller material som det kallas i Unity. Man kan även få problem med att kameran ligger för långt fram så att inte den syns. Om man börjar då klicka på 2D-knappen här. Och sen kan man se att man kan flytta kameran framåt och bakåt. Du ser här i previewn om den dyker upp. Så man måste flytta bak kameran så att den dyker upp. Och sen bara gå tillbaka till 2D. Så vi behöver ett material. Så den får en snygg färg. Eller man kan välja en textur också. Så här i resources. Den här mappen. Så väljer du create new. Då behöver du material. Eller kan vi kalla den plattformsmaterial då. Sådär. Och jag har gjort några färdiga. Det finns några färdiga shaders jag har gjort. Och jag skulle rekommendera Flat Alpha, Flat Advanced. Och den är ger möjligheten att välja en färg. Så vi kan ta en trevlig grön där. Så. Men då har vi ett färdigt material och den behöver jag dra och släppa den på plattformen så här. Och nu när vi kör igång spelet så blir den grön också. När du klickar här så ser jag att de markerar det här uppe. Och då kan det vara bra att byta namn på något sätt. Det tar du reda på. Vi behöver också en quad till gubben som ska springa omkring på plattformen. Så det är bara att skapa en ny. Och då kan vi döpa den till Hero kanske. Och den här behöver också en textur. Men det tar vi lite senare. Vi kan bara göra en tillfällig.
Och nu så har spelet ut så när vi startade. Med projektet här i assets-mappen så har du en kod som heter player controller som är till för att styra gubben. Så vad du behöver göra är bara att dra och släppa den på den här gubben. Så kör vi igång. Och det händer absolut ingenting. Och det har att göra med att gubben inte har någon fysik på sig nu. Så du måste se till att den är markerad och nu väljer du Components och sen väljer du Physics 2D och den behöver en Rigid Body. Ja. Den har en felaktig Mesh Collider eftersom den är i den är Mesh Collider i 3D. Så vi bara tar bort den. Du högerklickar på Mesh Collidern, väljer Remove Component, sådär. Och sen behöver du en ny collider. Då tar vi Box Collider 2D, lägger till den. Den dyker upp här. Och nu kan vi lägga till en Rigid Body 2D. Sådär. Då får vi se om det händer någonting. Och den bara faller ner. Man kan styra den lite grann till höger och vänster. Men den faller genom plattformen eftersom plattformen inte har någon fysik nu. Så det måste vi ordna. Så vi klickar på den. Vi måste ta bort Mesh Collider. Remove Components. Lägga till en Box Collider. Så. Och. Ska vi se. Och nu funkar det. Man kan hoppa med Space. Så att gubben vrider sig när han ramlar av kanten. Om du vill inte ha den här effekten så kan du klicka på den. Och här i Rigid Body så kan du se här Fixed Angle. Det är bara att klicka i den där. Nu borde den fungera. Så det här är grunden för plattformsspelet. Sen kan du bara ta dem här och kopiera dem. Så jag bara väljer Ctrl-C, Ctrl-V. Dra ut. Jag håller inne mellanmusknappen för att scrolla. Jag vet inte vad man gör på... just det, man kan klicka på den handen där uppe och sen så bara styra omkring. Så vi kanske ändrar storleken på den lite grann. Och så trycker vi Ctrl-V igen. Sådär. Så har vi en lite mindre plattformsspel. Kör igång.